Alright folk, det är dag 2 på Dreamhack. Det är riktigt nice. Det är dag 2 va? Ja. Vi ska gå in och kolla vad som händer. Vi ska chilla. Det är mycket armbrytning. Det är mycket push-ups tävlingar mot er besökare idag på Dreamhack. Det blir sjukt kul. Så häng med så vi ser vad som händer idag. Han älskar sin morsa. Det tycker jag är riktigt fint sagt av det. Du älskar din morsa också. Han älskar sin morsa också. Det gillar vi. Det tycker det är kul. Jag ska köra då armhävningstävling mot, vad heter du? Benjamin. Vi ska köra 30, som är 30 armhävningar snabbast. Och den som förlorar så går runt i gorilladräkt typ. I 10 minuter. Man ska gå runt med den här på Dreamhack. Yes! Är du med? Ja, men då kör vi då. 30 armhävningar först. Kan du ha min mobil? Klara. Färdiga. Kör! Fan alltså. Just nu är vi på väg in till, vi är på väg in till D-hallen nu och vi ska hitta någon som vi kan köra så här jägarställning mot. Och den som vinner får en biobiljett. Så vi ska hitta någon som vi kan köra mot i D-hallen. Så vem är det? Vilken jävla tröja han har på sig. Vilken jävla tröja. Vi är full game. Jag vet, riktigt, kolla alla min merch på sig. Riktig kung alltså. Jag har fått filma grejer. Det är en utmaning då. Och det är en utmaning och grejen är att vi ska sitta i jägarställning, du vet vad det är va? Och den som klarar längst, den vinner helt enkelt. Du är redo liksom? Ja, jag är redo alltså. Ja. Och där dog mitt minneskort, så ni får tyvärr inte se vad som hände. Men han vann med mig, så han vann en biobiljett. Så ja, jag är sämst i jägarställning. Vad händer? Vi chillar här nu. Det är lite folk här som vill ta lite bilder. Jag har en king här. Vi har en king där. Massa kings här. Lite kul. Den här grabben. I min senaste video när jag kollade på folks videos sa jag att hans kanal var tråkig. Så han kom fram och svarade till mig nu. Still! Grabbarna har kört det här, jag vet inte hur länge, de har typ kört det 20 gånger. Och vinner man en gång, då får man en sån här dricka. Den här är helt proppfylld med massa, det är helt jävla sjukt alltså. Jävlar. Ja, jag pallade bara en gång, knappt det. Vi ska köra rotmaskin, rottävling. Jag är i en sumodräkt och han är ett badkar. Jag tror han vann va? Vem vann?
förlorade. Jag vet inte varför, men jag var dålig. Han var med 5 meter. Ja, det är bra match. Du vinner en sån här biobiljett. Ja, grattis till kingen. Vi är nära kvar. Ja, det är bra, det är bra. Tjena. Så nu har vi träffat Johan. Äntligen är vi äntligen, i samma alltså. Vlogg. Alltså grejen är så här, du kom inte igår men vi har inte träffats än. Men nu är det här. Vi har träffats men ja, nej. Men alltså inte liksom. Sen försvann ni. Jag träffade inte dig igår. Jag träffade Tiro då. Ja men inte, det är inte jag. Men ni är lite lika. Ja men vad fan. Nej okay, skitsamma, vi ska dra och käka någonstans. Så vi ska dra och käka. Bak, men vi drar och käka nu. Det är det ett igen. Jävla stark ljus det var. Ja det är nice, det är så jävla mörkt alltså. Ja det är då, the one and only Fall Kings. Och vad händer? Ja, jag vet inte. Men vi ska streama om en liten liten stund. Så vi håller på värmer upp. Tjena, vad som händer? Vi sitter vid streamingaren just nu. Vi har det jävligt kul. Okej, jag har inte dragit igång. Jag skulle varit live för typ så här 7 minuter sedan. Vi har mig, vi har Falken, vi har Cytro, vi har Sevelicious. Och sen har vi the one and only Soda där också. Alltså, han är nice. Nej men grejen är så här, nu ska vi fixa och trixa lite med våra grejer här. Gå live, vi ska köra en sjuk case-öppning, massa giveaways, fet stream. Så ja, vi drar igång, har det jävligt kul. Your reflection in my wine glass. That's when I look away. Can't stand anything about losing your fine ass. How the fuck I let you slip away? Life for the party but I'm dead inside. Kill my vibes, it was genocide. Hard to act like I've been alive. I'm trying to find why I saw that, and I wrote my name over yours. No, I just wrote my name over yours. Yeah, yeah. Då har vi då streamat klart. Riktigt kul var det. Tack som fan till alla som kollade. Vi var uppe i 1500 views någonting. Så verkligen, tack som fan till alla som kollade. Nu är det någon som vill gå förbi där bakom dig. Hej, hallå. Tjena. Hallå. Vi måste skynda oss. Vi ska spela in en video, en helgkissvideo, när vi går runt inne på Dreamhack och öppnar lådor. Alltså på en laptop. Och de ska dra. Kolla, han står med resväskan. Kolla. Vi ska dra om en halvtimme, så vi måste göra det snabbt. Så, nu kör vi vidare. Vi är på väg till fansom, vi är lite bråttom, vi är lite sena som vanligt då. Ja, ah, de var tydligen lite klara alltså. Splay har du fortfarande på dig, jag trodde de var klara. Men det var en tjena. Jag ska signa tröjan eller? Jag kan jag fixa rätt. Vi är klara med fansen nu, det var riktigt kul. Tack så fan till alla som kom. Verkligen, skitkul. Så nu ska vi gå ut härifrån, eller gå ner härifrån i alla fall. Och det står några grabbar nere som inte fick sign för de stängde fansen efter tiden var ute liksom. Så vi ska signa lite mer, ta lite fler bilder nu. Sen får se vad som händer. Hoppas att du ska kolla videon, mår jävligt bra, blir jag. Det blir så mycket. Nej, alltså hamburgare, ägg, kyckling. Tjena Sampe! Du är king! Vet på videon kommer det säga otroligt fint. Tio, du har mycket större bicka än Sampe. Nu står jag här med Lin och vi ska köra bottenflip-tävling. Så vi ska liksom bottenflippa den här. Och det är försten till tre. Den som kör, ja, klarar tre stycken första vinner liksom. Jag är jättedålig på det här och du är... Jättedålig. Ja, exakt. Så det blir skitkul. Alltså vi kör bara snabbt, det är nästan först till tre. Okej, vi kör nu. Okej, tjena. Jag förlorar då. Men du får den här, för du vann. Okay. Du får den. Tack. Så stort grattis till Linn. Tum upp. Vart fan är alla? Vi ska, det är DH nu. What the fuck? Nej, Dreamhack är slut. Det är legit helt dött här. Så här ser då Dreamhack ut när det är stängt. Det är helt sjukt. Kolla. Det är helt sjukt.
Det är så jävla mycket annorlunda. Oh shit. Jag har faktiskt aldrig varit här när det har stängt sådär. Det stängde typ så här 2 timmar sedan, tror jag. Nu är det bara folk som jobbar här som är kvar här. Hur vi kom in här, det är ett stort frågetecken. Vi gick bara in, ingen sa någonting. Vi får inte vara här. Tekniskt sett så är du streamer, ja. Så du borde få ta en monster. Ja, okej. Jag har aldrig testat, jag måste få testa. Hoppa upp på den och lita på den. Hoppa. Du ställer bra. Håll i nu då, håll i nu. Nu kom, håll i. Det är värre om man håller i det. Det är det. Så. Nej. För att då förlitar du det där. Men då måste jag såhär, åh. Vad? Sådär. Alltså, på riktigt. Men du har ju lekt med dig. Basen då. Flyttar du framåt? Vikten. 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 Det är bra. Nej, det är det. Kan ni tänka på det? Nu står vi här utanför DreamHack, det är ingen här. Vi är de absolut sista som är här. Nu är det bara folk som jobbar här som håller på att städa rundan och grejer. Vi ska hem nu till Stockholm, tillbaka. Vi längtar redan till DreamHack Summer, det kommer bli sjukt jävla nice. Så jag bara tack som fan till alla som kom fram på DreamHack. Bara snacka, vill ta bild, sign, allt möjligt. Och hela DreamHack som event var sjukt kul. Tack till alla som gjorde det till ett jävligt bra event. Jag uppskattar verkligen enormt mycket. Tusen tack för mig. Glöm inte att subscriba, likea. Prenumerera och subscribe är samma sak, men gör det ändå. Ching chong, pling plong, ding dong.